Ja, politik det är ju en förtroendebransch och vi ska nu titta närmare på Novus senaste förtroendebarometer. Som har gjorts på uppdrag av TV4-nyheterna. Välkommen Per Hermanrud, politisk kommentator. Hur ser det ut när det gäller förtroendet för våra partiledare? Ja, vi kan kika här. Det har ju varit sommar, det har varit mycket skjutningar och politikerna har varit lediga och har liksom inte levererat svar. De har varit osynliga och möjligen är det ett resultat av det här. Det är nämligen så att alla partiledare backar i förtroende hos svenska folket enligt den här Novusmätningen. Utom då Centerledaren Muharrem Demirok som ligger på sista plats och ligger då kvar på samma nivå. Alltså han bara backar eller går fram. Så han har klarat sig bäst då? Så kan man sammanfatta. Ja. Ska vi titta lite på de här då? Magdalena Andersson. Ja, men precis. Vi ser Magdalena Andersson. Hon ligger ju skyhögt över. Eller hon har ett väldigt starkt förtroende hos svenska folket. Hon backar nu. Men om man, vi ser inte det på den här grafen, men hon har låg betydligt högre innan och har alltså en stadigt sjunkande och med en långsam trend neråt. Vilket gör att om man jämför med Ulf Kristersson, han ligger ganska rakt och gick möjligen upp, har gått upp några snäpp. Så att avståndet mellan de båda statsministerkandidaterna minskar, vilket naturligtvis är spännande. Jimmy Åkesson, han har tappat inte minst sen i maj-junimätningen. Det här är den senaste då, men möjligen då till följd av Kalla faktas avslöjande om de så kallade trollfabrikerna. Nooshi Dadgostar, ett rejält tapp, näst mest av alla. Hon backade, hon gick ju å andra sidan skyga, de gick framåt i valet. Det är en statistiskt säkerställd nedgång också. Ja, precis. Det är inte allihopa som vanligt, men det är ju med sådana här mätningar. Möjligen strålande stjärnan det här, trots att hon har backaren, det är ju Amanda Lind, Miljöpartiets nya språkrör, som har i jämförelse med hur det brukar vara, hur det har sett ut de senaste åren för Miljöpartiets språkrör, så går hon strålande bra. Jag kikar tillbaka i siffrorna och man får gå tillbaka till Gustav Fridolins dagar för att hitta motsvarande förtroende hos ett språkrör hos svenska folket. Vad beror det på då, sa Amanda Lind? Ja, det står ju skrivet i stjärnorna. När hon tillträdde så var hon redan känd. Hon har varit minister, folk vet vem hon är. Min bild är att hon inte har en så aggressiv hållning i sin retorik. Alltså hon är ganska, upplever jag det, balanserad i sin retorik. Möjligen är det det som gör att folk också får förtroende för henne. Ebba Busch var 2019, tror jag, den partiledare som hade mest förtroende. Idag så går det inte så bra för Kristdemokraterna, tappar också. Johan Persson står för en statistiskt säkerställd tapp och det går ju sämst för Johan Persson. Ja, hur kommer det så? Det skulle ju möjligen kunna vara att det har varit väldigt mycket skjutningar i sommar, mycket problem med kriminalitet. Johan Persson har varit på semester precis som alla andra, men Liberalerna är inte förknippade direkt med brottsbekämpning. De är partiet som jobbar med skolfrågor till stora delar. Möjligen skulle det vara en annan förklaring att han är en del av i regeringen, ett litet parti som konkurreras ut av Moderaterna när det gäller uppmärksamhet och sådär. Det finns många förklaringar till det, men han backar rejält alltså. Daniel Heldén, och då går två Daniel Heldén på en Amanda Lind. Ja, men så är det. Det är verkligen, man ser klasskillnad här. Daniel Heldén är väl snarare, ligger på en mer, så att säga, normalnivå för att vara miljöpartistisk språkrör, om man ska vara, alltså, så är det. Han började betydligt sämre, har nu knackat sig upp en bit, men tappar lite här sista mätningen, ganska mycket i sista mätningen. Och så har vi då Muharrem Demirok, som ju har kämpat med att inte numera så nytillträdde partiledare längre, utan han har ju varit ett tag för Centerpartiet. Han kämpar ju fortfarande med att nå ut, att bli igenkänd, och han har så sämst förtroende, men han är alltså, ett tröstpris. Han backar i alla fall inte. Han står kvar där. Mer om detta i nyheterna framöver och inte minst ikväll. Tack så länge, Per Hermanrud.